Lisa tidigare har hittat en rolig app som kostar 50 kronor. Hennes föräldrar tycker att det finns massor med gratis appar som hon kan använda istället. De säger nej när Lisa frågar om hon får köpa den. Nej, du får inte. Synd, tänker Lisa. Nu kan hon inte köpa appen eftersom lagen säger att hon är för ung för att handla själv. Hon behöver tillåtelse från sina föräldrar. Synd. Var det bra med att Lisa inte kan köpa det hon vill ha? Och var det dåligt med att Lisa inte kan köpa det hon vill ha? Du får inte köpa appen eftersom du inte tar ansvar.